Här har nästa uppdrag kommit. Vi dodgar lite här bakom. Jag ska läsa det. Ni ska nu gå och fiska likes från era följare på Facebook. Skaffa fram varsin sydväst. Ett fiskespö med lina och ett flöte. Ta er sedan till en plats vid en å eller en sjö. Ta en bild på er själva, era fina mössor. Efter att ni fått bilden godkänd ska ni knyta fast den vattentäta telefonen i fiskelinan och använda den som bete för att fiska likes. Telefonen måste ligga i vattnet tills ni fått bilden gillad av minst 50% av era följare på Facebook eller tills det gått 60 minuter från att bilden togs. Tror du att det finns någonstans där det där finns tillgängligt? Men nu måste vi börja fiska. Men jag skiter i det. Nu är jävla fiskar vi. Men Christer, telefon ska på. Var ska vi stå nu då? Ja, vi måste över. Nej. Jo, vi måste visst över. Hatar att gå ner i vattnet. Ja, men vi ska inte ner i vattnet. Nej då, jag vet. Du har visat dig vara väldigt framgångsrik på filmandet. Men alltså, jag är mer av en sån kille som hittar toaletter åt dig. Jag ska nästan doppa fanstyget. Där åkte telefonen. Nu skickar vi in den här filmen. Fort som fan. Jag har precis badat min telefon. Men det bjuder vi på. Yes! Fick vi den där jäveln. Men ganska lyckat ändå då. För vad oss. Är det här ett fiskeställe? Vi fick inte gömma oss. Det är ett fiskeställe eller? Ja, men vad bra. Fiske förbjudet. Men vi ska ju inte fiska. Då kan de ta sig i arslet. Börja fiska. Knuten ordentligt, den får inte hamna i vattnet. Sitter den fast där nu? Den får inte droppas i vattnet, pappa. Åh, gud, vad skönt. Gud. Hur många likes har vi? 500. Ja. 500. Du är värre än Gessles låtar. 500. Akta telefonen. Men pappa, på riktigt. Alltså droppar den. Gilla nu, annars släpper jag. Men pappa, på riktigt. Jag känner mig mer safe att jag håller i den här. Nu har vi satt fast vår telefon i vårt fiskespö. Vi står på en bra plats. Och för att vi ska få komma härifrån nu så måste vi få typ 7000 likes på. Det vi gör är alltså att vi fiskar likes. Det är givetvis en otroligt härlig ordvits på Gyllene Tiders låt som det handlar om. Det ska in 7000 människor och klicka på den här knappen. Det är jävligt många. Halva globen. Det känns ju jävla märkligt om man tänker sig att 7000 människor liksom agerar nu för vår skull. Det är ändå för oss de gör det. Det är fint. Det är väldigt fint. Nu är vi vid Nissan. Det är en å som man kan fiska likes i. Men vi har snart fått natt eftersom att vi har våra 7000 likes inom kort. Bara 600 likes. Oj. Sorry. Är vi klara? Oj, jävlar. Vi är klara. Julius Björn. Ja, vi är klara. Ja. Kungligt. Kungligt. Det var ju jädra bra jobb. Snyggt. Helt underbart. Tack alla Facebook-följare!